Hur kul är det att det börjar nu då? Hemmapremiär? Det är fantastiskt, tycker jag. Solen skiner, så jag brukar säga himlen är blå, gräset är grönt. Det kan inte bli bättre som ni kan se ikväll. Så vi hoppas det bästa. De senaste åren har det kanske varit extra tufft att vara BoIS-supporter. Speciellt kanske förra året när man var nära att halka ur Superettan. Hur känns det inför året då? Ja, det är svårt att säga med så många nya spelare, men jag hoppas att det går bra ändå. Men vi ska nog inte ha för stora förhoppningar, tror jag inte. Nytt gräs. Det kanske kan börja för framgången, ja? Ja, det är perfekt. Förutsättningarna är ju kanon nu som jag ser här. Och vi får ju hoppas att det smittar av sig på spelarna. Så, men jag är optimist. Alltså det. Men det är vi alltid. Som en randja, vi är alltid optimister. Och vi bör ligga i Allsvenskan, så det vill till. Vad tycker du då om att det är hemmapremiär för BoIS nu då? Ja, det är trevligt. Lite spännande. Och jag hoppas det är lugnt i alla fall. Tror du då om årets upplaga av BoIS? Jag tror faktiskt att de kommer i topp 4. De har fått en bra anfallare och en bra mittfältare. Och de har Jonne Lundberg tillbaka som jag faktiskt har varit med till att sälja till Nordsjælland en gång. Så han, det ska nog komma, det är jag säker på. Är det danskarna som är tunga på vågen i år? Jamen, alltså, danskarna har det där lite, kanske de är lite mer spännande. Jag har lige sålt Linus Olsson, R. Olsson, till Akademisk Boldklub i Danmark, som också kommer från Landskrona. Och jag lige pratade med ham i går, han sa att det danske lag är mer spännande. Man håller en lag lite mer längs marken, hvor man mer sjunger i svensk fodbold. Men vad jag kan se på Jörgen Petterssons sätt att spela på, så vill han också spela längs jorden, ja, längs marken. Och det tycker jag det är sympatiskt. Är det sant det de säger att Landskrona publiken är gnällig? Ja, och gnällig, men de har alltid stora krav inför varje säsong. Och är det då så inte det uppfylls till fullo så blir det gnäll. Men så är det. Det tror jag inte vi är ensamma om i Sverige. Men. Det har varit tufft att vara BoIS-supporter de senaste åren. I fjol höll man på att åka ur Superettan. Hur känns det inför årets säsong? Ja, det är ju helt nytt lag i förhållande till fjol. Jag tror ju inte det. Man blir nog inget topplag, men hamnar vi mitt i serien så är jag nöjd. Och det tror jag vi gör faktiskt. Det tror jag. Vad har du för förväntningar på ditt lag i år? Att det ska bli topp, såklart. Du litar du starkt på? Ja. Vad bygger du det på då? Ja, spelar bra.